Tja bocken, nu är jag hemma från skolan. Jag satt och väntade på mamma en timme, men jag står upp. Förresten så har jag för mig. Först igen. Eftersom jag tänkte ha ungefär ett år inte om jag var full utväxt till skolningen, men jag är inte färgad på mig. Jag är asnöjd eftersom det ser ut som jag har längre hår och tjockare bättre färger än jag. Ja. Jag gick in och väntade ifrån skolan en timme tidigare eftersom jag fick skiten till knät och det är awesome. Så jag var så bra typ. Så att jag vet inte vad jag ska göra. Riktigt. Jag vet inte hur. Ja. Men det är nog allt. Jag lägger in något klipp senare. Alltså jag vet inte om jag ska bli det.